Vi har 500 lotter i ett lotteri. Numrerade från 1 till 500. Alla lotter då som slutar på 12 innebär en vinst av en godispåse. Och Vilka lotter är det då? Ja, Om vi börjar med den första lotten. då Lott nummer 12. Det ger ju då en godispåse. Sen har vi 112. 212 312 412 512 ja det är för stort så det är de här som är godisvinsterna. Och så sen så tittar vi alla tresiffriga lotter där alla siffror är likadana. Innebär en vinst av en chokladkartong. Så alltså lott nummer 1, 1, 1. Och 444. Det ger choklad. Sådär. Och då kan vi börja lösa uppgifterna. Hur stor är chansen att vinna en godispåse? Så, sannolikheten då för en, ett, någonting att hända. Så Sannolikheten för godis är lika med då antalet gynnsamma utfall som är fem. Delat med möjliga utfall. Det finns 500 lotter. Och både 5 och 500 är delbara med 5. så Det blir en del. Så svar. Sannolikheten är en del.